Här faller bomberna över byggvaruhuset i Charkiv. Övervakningskamerorna fångar ögonblicket och den panik som uppstår. Det var i lördags vid 16-tiden som den ryska attacken inträffade. Minst 14 personer dog och över 40 skadades. Den ryska statliga nyhetsbyrån TASS hävdar med hänvisning till en säkerhetskälla att en militär butik och kommandopost förstörts inne i varuhuset. EUs utrikeschef Josep Borrell fördömer attacken och skriver på X att alla förövare av dessa och andra ryska krigsförbrytelser kommer att ställas till svars.